eftersom hela mitt skrivande är otroligt intensivt, alltså att jag kan inte räkna timmar när jag sysslar med det här. Så alltså sen att så, jag säger liksom att inte håller du alltid på från, men om du är i ett visst kärde, va? Till exempel när jag gjorde glittne, men alltså Lolla, så finns han på slutet en sån här, den här flickmiddagen som jag pratar om. Så det som är jätteviktigt i den här boken är att det är olika toner och tonfall. Och varje person, det är inte 35 personer som det står i recensionen, utan det är 8 personer. Orsaken till att folk tror att det är 35 personer är att jag har placerat en personförteckning på fel ställe. Det vill säga i början, det borde vara på slutet. Det är ungefär 35 personer som förekommer i romanen. Men ungefär 8 personer som vi centrerar, som liksom ja, allt handlar om. Men de har varför säger han sin egen rytm, sin egen ton, sin egen liksom någon slags röst, va? Eller något sånt. Och det där liksom på något sätt skrev jag fram. Och nu är, ja, och det ska jag säga. Så det är så mycket. Liksom jag har en polis som heter Charles Berglund, Lilla Berglund. Och det roar mig hemskt mycket att jag tänkte att det där, det skulle, alltså det, han har en bror som heter Östen. Och de kallas Lilla, de är tvillingar. De kallas Lilla Berglund och Stora Berglund. Och det är lite sådär som vad heter det nu, lite karikatyrer av poliser de har. De ser på Hill Street Blues som var jättepopulärt på den tiden. Och drömmer att de skulle vara poliser i New York eller någonstans. Och de är jätterädda för blod ungefär. Och sånt. Så de är både roliga men samtidigt så är de alldeles allvarliga personer. Så tyckte jag att det var roligt att liksom tänka att Charles Berglund skulle kunna vara som en person i en roman av Proust. Det vill säga, ni vet, det här långa meningen, alltså går vi in, vi har det förflutna, vi har nu är samtidigt och vi har jättemycket. Och det här tyckte jag var jättekul, så att jag försökte laga honom till en sån figur. Va? Och sen har jag en flicka då, till exempel, som heter Anita Bäck som sitter i en rullstol som uppe i ett sånt konstigt hus som heter Kvarne. Och det där, och hon är då en ganska förskräcklig person. Men hon pratar ju bara staccato och hon pratar, eller hennes liksom, hon pratar i romanen menar jag. Och egentligen är det bara koder, det är liksom titlar på andras romaner, det är liksom det blir sådana mantra. Men då hade jag den där sista, det finns en episod som den här flickbjudningen. Och då visste jag att det skulle vara på det viset att Jana Marton som nu är 35 år gammal, hon som hittade leke en gång och blev jävligt rädd. Hon var en vanlig flicka för det där. Sen blev hon jävligt rädd och hela hennes liv förändrades. Och hon fattar först då när hon går på den där festen att jävlar namma, hela mitt liv har jag gått omkring och varit rädd. Utan orsak. Och hela mitt liv, allt vad jag har gjort, hon har liksom, vem jag har gift mig med, att jag slutar friidrotta som hon älskar. Att jag har liksom, alla hennes livsval har styrts av den här rädslan. Och då blir hon arg, va? Och jag ville att hon skulle ha en sån här bultande ilska liksom, någonstans i bakgrunden. Och så går hon på fest. Och då visste jag att jag ville ha en sån ton som är jättestakat och dag liksom. Och som är full av någon slags liksom uppdämd ilska, va? Och det här visste, det här måste jag liksom på något sätt fixa fram i mig själv. Och det beslöt att jag skulle vaka på nätterna då. Jag är alltså, jag sover på nätterna annars då, nu för tiden. Och det där, och då hade jag kontoret då, för så började jag skriva liksom. För att jag visste att jag måste liksom på något sätt fixa mig ett sånt här liksom, mitt på natten, ni vet, allt ser hemskt annorlunda ut. Och in i ett sånt lite övertrött tillstånd liksom, och få fram det. Det var jättekul sen jag hittade sådär. Men det var ju förstås alltså, det sköna i det här visste ju att det är 4-5 dagar jag gör det här, att sen får jag vila. Men kan man säga ja. Att det är viktigt för dig, för man pratar ju ofta om din stil och just ditt sätt att skriva och bygga upp meningar och sådär. Skapar du ett eget språk till varje person på något vis? Jag tänker inte heller, alltså det gör jag ja. Absolut, men jag skapar också ett språk för varje bok. Underbara kvinnor vid vatten är fullständigt dålig, till exempel glittarscenen. Och Lolla liknar ingenting av vad jag har gjort tidigare. Och Diva liknar ingenting. Men det är ju det som är konstverket liksom. Det är det som, men det är det att hur kommer man till det? Det är det som jag tycker är intressant. Och det är det som jag säger att du kommer inte till det genom att fundera.
att du kommer till det genom att skriva dig in i den berättelsen, vara i den där situationen, skrivande. Småningom börjar du höra, småningom börjar du lära känna dem. Och där kommer det där språket. Och det här tycker jag är något fascinerande. Men det som är min stora liksom idol i det här är ju William Faulkner. För jag uppfattar att han gör, alltså jag upptäckte honom när jag skrev Glitter sen, och det var liksom, för att en grej med William Faulkner, liksom att alltså, och jag tänkte liksom på något sätt det här då, att jag tror att när vi pratar om litteratur, att vi närmar oss litteratur alltid av någon anledning väldigt cerebralt. Alltså vi tänker liksom rationellt på det här, aha, det där är en människa som har studerat på universitetet och den ska vara fiffig, och så har den tänkt på syntaxer och sådär liksom. Det finns sån litteratur också, men den är ofta ganska död. Varför, och jag uppfattar liksom till exempel att du kan, för nu ska vi tala Faulkner, vad heter Sound and the Fury, vad heter den på? Stormen och vreden. Stormen och vreden, ja. Och då var det är en sån här bok som man läser när man går på universitetet. Därför för att den har fyra olika perspektiv och de är alla väldigt konstiga. Vi har den här utvecklingsstörda pojken så att vi fattar liksom ingenting. Och så har vi den här Quentin Comptons, hans, den där dagen som slutar med att han gör självmord. Och sån här grejer. Och då kommer jag ihåg att när jag var på universitetet så tyckte jag att det här var... Så satt vi och analyserade det här. Hur var det här gjort och... perspektiv hit och det, vilket gjorde att romanen blev jättesvår, va? Så läste jag om The Sound and the Fury för 2 år sedan när jag började läsa på nytt, och då struntade jag i att tänka på perspektiv. Det lät bara för att plötsligt var det en jätteenkel ord. Inte ska säga jätteenkel, men då fattade jag det här med röst, va, liksom. Att det är så mycket som blir tydligt om vi bara går, liksom som blir klart, om vi bara går in i det andra vägen. Organiskt, ska komma ihåg att litteratur är organiskt. Va? Men dina böcker beskrivs ibland som både inbjudande och krävande på samma gång. Känner du att du vill utmana läsaren på något vis? Nej. Jag tycker att mina romaner är jätteenkla. Men jag tror att det blir svårt är det att om man liksom närmar sig en liksom roman ändå, att man har liksom en sån här förhandsuppfattning hur det ska vara. Och sen dessutom tänker man att någon har sagt att Monica Fagerholm är svår. Och då tänker man att aha, nu ska jag vara uppmärksam på att liksom att tills på en thriller då. Okej, men så börjar man läsa det här, nej men inte det är så här som det brukar gå till en thriller. Aha, men det är Monica Fagerholm, hon menar säkert något med det. Nu har hon trixat till det. Och då, att, det vill säga att man hela tiden sitter och läser och tror att man ska lösa en rebus. Eller en gåta, va, liksom. På något sätt, aha, så här, så här, så här, så här. Då blir det jättesvårt, va, liksom. Och samtidigt så blir det också så att du inte är inne i historien. Mina romaner är jätteenkla om man läser mening för mening för mening för mening. Och lita på att lite som att gå en stig in i en skog. Du kommer någonstans.